Nu har vi tre par kvar. Här är ett helt sovjetiskt med Bronislav Snetkov på innern och Ildar Garajev på yttern. De har 7 respektive 10 på 500. Jermolin, sovjet, håller alltså fjärdeplatsen på sträckan. Klisho, nionde. Därmed är 1500 de här sovjetåkarnas bästa distans hittills. Jag ser vad Snetkov och Garajev kan göra. Garajev är före i sammandraget. Men här är det Snetkov som är först till 300. Goda 25-7. Det var samma som Hartschief öppnade på, men han öppnade ju något. Klisho hade samma, sovjetåkaren, som slutade på 2.03.67. Hartschief hade 2.02.31. Ligger ju faktiskt trea fortfarande. Här hade han 56.2. De har 56.4. Tappade 3/10 på landsmannen Klisho från nionde par. Det är alltså Garajev med röd armbindel och som nu ger sig ut på ytterspår. 1.28,5 på Hartschief och 1.28,6 på Klisho var det i nästa passering. Här är de mycket lika på 1.27,8. Det är bättre. Här hade vi en 27-8 i passering sist. Ja, det var länge sedan. Vi har helt enkelt aldrig haft det. Det är snabbast hittills. Ja, som sagt var 1500 tycks passa ryssarna bäst. Och de är ju rätt jämna. Det är övertag för Garajev med den röda binden när de går ut i kurvan. Men så kommer Snetkov tillbaka. Det är jämnt över hårt över mållinjen. Jag tror Snetkov en aning före. Ja. Där har vi första och andra tid i tävlingen. Och det går så fort att de inte hinner bromsa upp för kuddarna som ligger och skyddar i banan här. Tävlingarnas första fall tror jag också, även om det var efter passerad mållinje. Ja, 2.00.96 får båda. Tyckte man med ögat kunde se att med överkroppen, men den räknas ju inte, var Snetkov en aning före. 2.00.96. Ska vi börja gå ner till tusendelar för att kunna skilja dem åt?